Hej, idag ska vi fortsätta spela Euro Truck Simulator 2. Idag ska vi köra en rutt från nu ska vi köra en rutt från Köpenhamn till Helsingborg. Vi ska köra 15 ton päron. Ja. Rutten är 2 timmar och 14 minuter. Så då bara börjar vi köra. Ja. Jag har en pålastat allt. Då börjar vi åka iväg. Brum brum. Oj. Mercedes. Jo. Ja, vi kör inte samma Scania som i förra videon. Vi kör en helt annan. Ja. Nej, där körde jag redan över hastighet. Nu paxar jag på här. Kör bara. Nej! Han någorlunda. Jag vet inte. Fan, ja. Det där gick jättebra. Jo, i den här lastbilen har jag inte så mycket. Nej, den är helt perus. Oj! Broms! Det där var just. Badu. Ja. Då kör vi. Oj, sväng. Jo, det där gick superbra. Eller någorlunda bra. Jo, då kör vi bara. Oj. Jag kör med en ratt och pedal. Jag kör en Logitech G29. Nej, tack så mycket. Den. Då har vi 1 timme och 50 minuter kvar. Jag kör ganska mycket överhastighet, men jag tar alla böter. Jag betalar dem. För de här pizzabilarna eller vad det var. Jag är tillbaks. Ja. Jo, den där. Och likea, prenumerera och tryck på ringklockan. Då ska jag bli glad. Så om ni gör det så, då är jag glad. Eller då blir jag glad. Något sånt. Oj, 172 euro. På att jag har 4,4 miljoner euro så. Inte ska jag säga att jag har lite pengar. Eller, okej, jag kan medge, jag har fuskat pengarna. Men
Jo. Mm. Jo. Då har vi snart bara en timme kvar. Oui. Ja. De vill ha sin leverans inom kort. Jo, jag är på väg. Nu är det bara att trycka på gasen. Oj. Sorry. Du är på E20. Det är alltså här att jag... Så där kan du inte göra. Nu får du en smäll där på bak. Jo, så där går det när man gör sådär åt mig. Jag kör upp dig. Nej, det är... Petter, vad fan. Det där var lite riski. Men varför stod de och spärrade av där? Det fattar jag inte. De kanske har något... Jag vet inte, ingen aning. Det är kanske... Nej, inget här. Ja, varför står den där polisen där? Eller visst, här är kanske något. Här är något. Här är något. Jag gör så här. Ingen ser vad jag gör. Ingen alls. Inte ens. Ingen ser vad jag gör. Ingen ser. Oj. De har tappat lite lasten här. Men. De bara tappar släpet där. Vart är lastbilen? Ja, nu kanske inte märkt. Vänta bilen. Det där var nära öga. Jo, kör bara. Jag kanske kör över alltid. Kanske inte. Här kommer rött ljus. Säkert inte stanna. Bli grön. Natt. Nu rör jag så in i kottarna strider. Kan vi få 25 likes på den här videon? Kan vi få det? Då ska jag bli glad. Hur han gör det? Det där jag vet inte bara. Nu är jag framme här. Jag tänkte backa. Vart ska jag backa dit? Och här. Nej, vad får den nu i? Sådär. Det var lite mat bara. Va? Vart tänkte jag ska backa. Men där backar jag inte. Nej, jag funderar vad de tänker ibland. Jo, jag måste kanske backa lite där. Där satt jag den. Sådär.
Sådär. Nu då avslutar vi den här videon nu och här och nu. Så, jo, hej då.